Hallå allihopa och välkomna till en ny video i Kolla på mina äldre bloggar. Ursäkta för att jag är lite skratthumör. Jag hörde att posten kom så att, vi ska kolla på vlogg nummer 14. Prata om allt mellan himmel och jord. Och det här ska bli väldigt spännande för att jag kommer inte ens ihåg vad det var jag pratade om i den här videon. Så vi kör igång direkt. Hallå allihopa och välkommen till... Jag vet inte riktigt varför jag ska... Hallå, bara... jag tänkte precis samma sak. Men, ja, jag vet inte. Någon vlogg i alla fall. Jag säger det varenda vlogg. Någon vlogg i alla fall. Men jag orkar inte liksom tänka ens på vad det är för siffra. Som 14 kanske. Ja, bara två veckor efter. Men, ja, det är fredags vlogg i alla fall. För vecka 9. Precis. Va? Jag tänkte inte hade... dra paralleller till veckan. Okej, jag hade till och med koll på vecka 9 och allting. Det skulle vara taskigt. Men vissa kan nog säkert lista ut vem vi tänker på. Va? Vad sa jag nu? Vad sa jag nu? Jag, nu blir jag helt... paralleller till veckovloggar som andra gör. Men det skulle vara taskigt. Men vissa kan nog säkert lista ut vem vi tänker på. Stamsite? Stamsite hade väl ja, veckovloggar förut? Jag har väl ingenting speciellt planerat att prata om. Men jag tänkte prata lite hur veckan har varit och hur det sett ut med videos och sånt. Jag kan bara säga egentligen just det här med veckovloggare, för nu satt jag och pratade eller tänkte på det hela tiden. Jag tror faktiskt att veckovloggarna var lite inspirerade av PewDiePie, då när jag brukade kolla på PewDiePie förut, då när han körde med Fridays with PewDiePie. Då körde han liksom en vlogg i veckan där liksom satt bara och pratade och sånt där. Nu kollar inte jag på PewDiePie längre, men det var under den tiden. Sen blev det alldeles för jobbigt att göra veckovloggar för att man hade inte alltid någonting att prata om. Och det är faktiskt så här, ni har ju märkt att det inte har kommit några videos på... Ja, alltså videos har det väl kommit, det har ju kommit mycket men X har gjort. Men anledningen till det är för att min dator gick sönder, kommer ni ihåg kanske jag har pratat om. Eller den gick inte sönder utan... hårddisken krånglade kan man säga. Datorn frös och sånt här. Det här har jag sagt typ 200 gånger. Men jag vill liksom igen ta det. Och då renderade jag ut mina sista Megaman X-avsnitt. Laddade upp dem som privat. Eller planerade liksom. Så att de kommer måndag och torsdag. Klockan 6 då. Tänker jag klockan 6. Nu kör jag med klockan 4, men klockan 6 tiden, den, hur länge har jag kört det egentligen? Jag vet inte hur länge. Som har kommit, trots att jag har sagt att jag vill lägga upp. Det är typ så här, fortfarande än idag när jag ska sätta upp mina videos på så här schemalägga dem och sådär över veckan. Så händer det ibland att bara, är det klockan 18? Jag brukar, bara för att jag är så van vid klockan 18 att det är just då jag lägger upp dem. 7 dagar i veckan. Det har inte jag kunnat. Jag, min dator igen, krånglade som sagt. Den har bara krånglat en gång, så inte ni tror att det är två gånger. Jo, hårddisken, den var tydligen paj, så jag fick köpa en ny hårddisk från komplett.se för typ 900 spänn eller någonting. Och den löste hela problemet, så att nu kan jag spela in som vanligt igen. Och jag håller på att jobba på en ny Let's Play som ska komma efter Mega Man X. Jag tänker inte säga vad det är för någonting. Men jag hoppas att jag kan fullföra. Varför ska jag vara så mystisk? Fast jag förstår varför jag var mystisk egentligen. För att någonting som var kul egentligen med det här med Let's Plays och allting. Det var väl lite det här med att folk, alltså andra Let's Players och sånt. Att det bara helt plötsligt kommer upp någonting och så typ överraskar en liksom vad det kan vara för någonting. Och jag tror egentligen det var samma sak också med att jag ville ändå att det skulle vara lite överraskning på vad det var för spel jag skulle spela på kanalen. Och nu är inte det så jättemycket över den närmsta tiden här, men det är ju som sagt Ocarina of Time, liten paus på medan den här, jag vet inte om jag kan prata om det riktigt än. Kanske, men vi håller på med att göra en grej i alla fall. Då så kör jag ju Quack Attack nu. Och sen ska vi försöka se med Super Mario 3D World.
Försöker jag se om jag kan spela in. Det var på typ uppstötning eller något. Spela in Super Mario 3D World den här veckan. Och sen köra Super Mario Galaxy och så. Så att ni vet ju egentligen vad jag ska göra. Men efter det sen så blir det fortfarande lite mystiskt. Och ni får inte veta vad det är för någonting jag ska göra. Så att, men jag håller på att spela in lite videos och sånt. Så att det kommer att komma snart. Sen, just det, två. Tisdagarna och, är det lördagen? Ja, tisdag och lördagen så har jag ju sagt att det ska komma nya spel på min kanal. Och ni vet att jag laddade upp Castle of Illusion HD för ett litet tag sedan. Jag vet inte om jag kommer fortsätta tyvärr på den Let's Playen. På grund av att spelet var inte riktigt lika bra som jag liksom. Alltså jag tyckte inte att det var någon så här wow, det här var riktigt bra spel när jag spelade första gången, utan men alltså det var liksom ja, nice. Nu har jag något spel till som jag kan lägga till på min ganska tomma lista. Ganska tomma lista, och då ändå har jag fortsatt i typ 3 år till med Let's Plays. Så att egentligen det känns nästan lite som att när jag säger att min lista nu är tom, så kommer jag ändå hitta på något spel att spela till. Så att jag vet inte om man ska ta det seriöst när jag säger att den är tom. För jag har faktiskt en lista där jag skriver upp spel som jag kan LP. Där är jag fortfarande. Så att det var väl ett spel som jag kanske la upp lite så här lite pressartat. Att det liksom, bra, nu vet jag i alla fall att det kommer en till Let's Play innan det blir en lång paus utav tomhet, typ säger jag, men utav, alltså att det inte kommer några kanske Let's Play, jag vet inte, men så att jag vet inte riktigt, man ska inte tvinga sig igenom ett spel, så att jag tror inte det. Jag vill jättegärna ha nya, eller vad heter det, ha förslag på nya spel som jag kan spela. Inte Outlast, Jakob. Det här med förslag och det. Det här vet jag att jag har pratat med Hugo om innan. Jag kan personligen inte ta, jag tror Hugo också höll med om det också. Jag tror inte riktigt att jag kan ta förslag på spel, vad jag kan spela på kanalen. För att då får jag förslag allt ifrån Majora's Mask till Skyward Sword och allting sånt där. Och i alla fall Majora's Mask kan jag väl säga. Jag tycker Majora's Mask är sådär. Jag är inte riktigt lika stort fan av Majora's Mask som många andra är. Och då blir det liksom så här, ah, okej, han tar förslag men han gör inte det som vi säger typ. Då är det liksom bättre att det kommer inifrån mig själv. Eller så ibland har jag fått förslag på spel som jag inte ens har spelat eller har någon koll på överhuvudtaget. Så att så ibland känns det som det här med förslag och det funkar nästan inte riktigt längre. Ja, och Outlast var populärt på den tiden. Så det var därför Jakob ville se mig. Sen gjorde han ju sin egen serie på det sen. Men han gjorde all färdigt den. Kräckspel, snälla. Jag har faktiskt blivit mer skrajare. Jag har blivit mer skraj för skräckspel. Och ja, precis. Det var det jag tänkte säga. Så tyvärr så kommer jag ta bort första videon. Så får jag fundera ut ett nytt spel som jag kommer att spela. Ja, vad var det mer jag tänkte prata om? Den här vloggen kanske kan bli lite lång, tyvärr. Det har ju faktiskt kommit ut ett nytt spel. 15 minuter, det är inte så farligt. Som jag hoppas många Wii U-ägare har skaffat. Och det är detta, Donkey Kong Country Tropical Freeze. Fantastiskt spel. Svenska ord, tack. 21 februari släpptes detta. Fast jag fick det redan den 20 faktiskt. De skickade det tidigare, beställde det på Hemmakväll. Shoutout där. Nej, ska jag men. Ja, just det, då när jag bokade av Hemmakväll. Jag tror inte Hemmakväll har, för det första så säljer de inte spel längre. Men för det andra så jag tror inte jag Hemmakväll har kvar hela den grejen med att man kan förboka saker. Men jag kommer ihåg det i alla fall när jag fick hämta ut hårddisken på posten. Och så fick jag Donkey Kong i brevlådan samma dag också. Så det var liksom så här, vad ska jag göra? Fixa datorn eller spela? Typ, så att, men jag fixade datorn först.
Skicka mig gärna gratis grejer. Nej, jag skojar, men Alltså vad är det med mig egentligen att göra sådana saker med liksom skicka gratis grejer eller use your character, en podcast bara för dig, liksom alltid ska jag göra liksom den där pistolen liksom. Men det är en sån här grej typ så fort jag blir så fort jag inte jag måste bara fylla i med någonting på något sätt. Jag måste bara låta typ. Det var bara nyttigt. Vad heter den? Det är ett bra spel i alla fall. Gillar man Donkey Kong Country Returns. Donkey Kong Country Returns heter det. Så gillar man definitivt detta. Liksom, för det första är det hårt. Jag gillar Tropical Freeze bäst över Returns. Min lista är egentligen på Donkey Kong Country-spelen, säger jag. Jag säger country bara för att många säger att, eller vissa säger att Donkey Kong 64 räknas in i country-serien. Det finns referenser i 64 som refererar till country-serien också, men det finns väldigt många också som säger att inte det räknas med i den för att det inte är riktigt samma genre och sånt där. Utan det liksom räknas som ett sidospel egentligen. Men då skulle jag egentligen säga Donkey Kong Country 1, Tropical Freeze, Returns 3an och sen sist 2an. Ja. Så att jag satte Tropical Freeze ganska högt ändå. HD, full HD, och sen är det, du kan köra olika karaktärer, jag vet, jo det är det, du kan köra olika karaktärer, du kör ju självklart Donkey Kong, men du kan även ha som så här, liksom, ja, du kan hitta i tunnor, typ som i vanliga Donkey Kong-spel, där du kan typ kasta tunnan så kommer Diddy Kong. Samma sak är det här. Du kan få både Diddy Kong, Cranky Kong och Dixie Kong kan du göra. Och de har ju olika så här abilities och sånt. Jag spelar faktiskt co-op med min bror. Väldigt roligt Just det. spel, tycker jag. Det gör vi. Det är ett ganska svårt spel, tycker jag. Det är ganska svårt för sin tid. Donkey Kong-spel har ju alltid varit svåra, även Det var det med om spelet var faktiskt ganska svårt och när jag gjorde Let's Play på det så det var första gången som jag spelade det spelet själv egentligen. Och jag tänkte att ja men det här spelet är nog svårare co-op för att det känns som att man måste vara ganska så synkade med varandra liksom i vad man ska göra och sånt där. Men det var faktiskt ganska svårt egentligen för sin tid för att när man tänker på ja men Wii U och allting. Tänker man Super Mario-spelen dör du alldeles för många gånger så kommer det här guldlövet som typ gör dig odödlig. Inte för att jag använder det så men jag bara liksom att de har ju gjort spelen lättare idag än vad de var förut tycker jag i alla fall. Och så att det var väldigt annorlunda när Donkey Kong Country Tropical Freeze kom ut. Och det var ändå så pass svårt som det var. Var jag lite förvånad över. idag, tycker jag. Så, och speciellt co-op kan nog bli lite. Även om jag skulle nog säga på ett sätt att Returns är ett svårare spel. Men jag hade inte spelat Returns vid den tiden nämligen så jag kunde inte säga någonting om det där. Det är svårt ibland eftersom det är svårt att hålla båda två på skärmen samtidigt. Men det är kul. Det är väldigt kul. Tyvärr så finns det inte online. Spela online multiplayer på det. Tyvärr. Men det är ett bra spel, köp det. Om ni har Wii U då. Ja, det var väl det. Och det känns lite konstigt att egentligen gå från en sån här liksom rolig sak som jag pratar om till en typ seriös sak. Men jag kände att jag ville ändå ta det. Seriöst, alltså ha den här Det ser ut som att jag bloggen är också försöker göra mig själv seriös. besviken. Eller jag vet inte. Lite mer, försöker göra mig nedstämd för att prata om seriösa saker. För Seriösa att saker. jag vill inte bara ha liksom lek och trams om man säger så, utan jag är ju kanske lite mer utav en tänkare om man säger så. Förlåt, men det lät som när jag sa det med tänkare, det lät som att det var typ någon så här, att man skriver det på en så här datingprofil eller någonting. Jag är lite mer utav en tänkare, jag gillar långa promenader på stranden och allting.
Det låter så kul, va? Många kanske är liksom skiter fullständigt egentligen i hur livet ska se ut, bara de får göra sitt. Och det kanske ni har märkt på Twitter. Ni som följer mig, ni Tänkare 117 som följer mig, har stått ut med 2 års gnällande kanske. alltså jag kommer inte kunna släppa det där med tänkare alltså. Kommer det bli att jag sitter och tänker på det där hela dagen. Jag Det var kan ju en bli så tänkare ibland. så Jag att är en liten sån som kanske tänker lite för mycket, tar väldigt mycket personligt. Jag är ganska känslig av mig för vissa saker. Och en sak jag pratade tänkte jag på, om. som jag faktiskt skrev på Jag gjorde Twitter. faktiskt en tankar och funderingar med Swedish Game Freak gjorde jag innan. Faktiskt för bara någon timme sedan. Och då pratade jag om lite sådana här saker egentligen. Den videon kommer att vara. Ja, den är nog ute vid det här laget. Din. Jo, det är den. Jo, den videon är ute vid det här laget. Ja. Twitter. Nu är inte alla här som tittar på videon som kanske följer mig på Twitter. Men där jag skrev. Vad var jag skrev? Nej, men jag skrev att det är tråkigt att vissa spel kan splittra folk. Alltså. Nu kommer League of Jag tänker Legends inte igen. dra några namn. Jag tänker inte dra några exempel. Ska jag försöka Jag göra tror det? att jag fattar varför ni inte tyckte om mig i så fall, ni som gav er på mig. Jag förstår nu. Men låt oss säga så här. Om vi tar ett exempel om mig då. Jag spelar ju ganska mycket Om NHL och mig. retrospel. Men om vi säger NHL nu har jag hoppat in i en NHL-liga till exempel. Med folk på Åh, vad Facebook. kul det var. Där vi spelar ganska ofta, nästan dagligen. Men jag får ändå tid till videos och det. Så det spelar ingen roll. Videos kommer. Jag vill bara lugna ner er. Lugna ner, det Det kommer jag tänkte just. säga var att tänk om det skulle vara så att jag inte skulle. Tänk om jag bara skulle umgås på Skype eller IRL med bara folk som gillar NHL och retrospel. Ah, nu Och vet det är jag vad det jag som ska är det säga. tråkiga tycker jag. Att det finns folk som jag har Vänta, jag tyvärr måste bara tappat kolla om det. kontakten med. Nej. På den senaste tiden och på längre tiden också om man säger så. Genom att de har kanske börjat spela andra spel och börjat prata med annat folk som är även engagerade i det här spelet eller de spelen. En liten förvarning. Jag tänker inte trampa på någons tår. Ni får ta det hur ni vill, som sagt. Tårna har blivit Men trampade sedan länge tillbaka, så bara kör på. ja, det är lite tråkigt kan jag tycka att det ser ut så här. Att man ska, eller man kan tappa kontakten med folk på grund av ett spel. Alltså, det här kan ju vara liksom tändvätska till en ny diskussion kanske, men det är inte. Det blev inte någon stor diskussion faktiskt av detta. Jag tror inte det blev någon diskussion överhuvudtaget faktiskt. Om detta. Vi låter mig själv få förklara Tanken först. egentligen, jag bara försöker liksom få folk att tänka lite. Alltså, jag försöker självklart inte få folk att ändra sig heller. Jag tror inte att de kan ändra på sig. Men jag ska förklara i alla Vill fall de vad jag spela, de menar. spelar självklart. Men man tycker ju att det borde ju ändå få plats med att kunna prata med alla människor. Har de inte något behov av att prata med mig, självklart, då har jag inte sagt någonting om det. Men jag tycker det kanske kan kännas lite tråkigt att. Okej, vi drar ett exempel. Vi säger ett spel. Vi säger League of Legends, för många spelar det just nu. Och jag har märkt att Bara det är var väldigt tvungen till ofta att på dra upp detta dagarna alltså. som jag är utanför ett samtal. Alltså jag är inte liksom. Jag pratar inte jätteofta. Jag är med i en grupp på Skype självklart. Men
det känns som att jag inte riktigt kommer in där heller. För att för det första när folk börjar spela LOL, då är de inne i LOL, då kan de inte prata om annat eller vill svara på annat heller, känns som. Och då är det ingen mening att prata där, och där har ni förklaringen till varför ni kanske bjuder in mig och sen så går jag aldrig in i samtalen, för att jag tycker att det kanske inte finns någon mening att prata om de ändå spelar LOL. Det är det kanske därför inte jag har någon att prata med på dagarna. Jag pausar redan nu för att jag måste börja prata någon gång. Det jag försöker säga egentligen helt enkelt med detta. Förut så var jag väldigt så här. Jag ska inte säga att jag var väldigt så här beroende efter att få uppmärksamhet eller något sånt där. Utan det var väl mer att jag ville egentligen vara med och prata med folk. Och när folk spelar och sånt där, så blev det väl egentligen att folk blev ganska mycket fokuserade på det. Och när jag som inte spelade kanske pratade om annat, så fick jag inget svar tillbaka eller någonting. Och därför kändes det som att det var ju typ ingen mening att jag ens fanns i det där samtalet överhuvudtaget. Och samtidigt så säger jag emot mig själv också här. För att jag säger att ja, varför kan man inte liksom ha någon annan som pratar med också samtidigt som de spelar och sånt där. Men sen, samtidigt så säger jag också att jag inte vill vara med i samtal där de bara spelar LOL och typ är upptagen av det. Men det är helt enkelt att det känns lite som att när jag tappade kontakten med folk, så blev det att jag aldrig mer skulle få prata med dem igen, typ. Jag menar som, jag menar, om vi säger den gamla LP-chatten till exempel, när de väl började med League of Legends och allting sånt där, det var liksom starten på när jag tappade kontakten med dem. Jag har fortfarande inte kontakt med dem idag, och folk avprenumererar eller följer mig på Twitter och allt möjligt sånt där. Och det var då jag började egentligen säga just det här att jag vill liksom höja ett varningens finger på ett sätt, att det känns som att om de bara ska spela det och bara vill ha de människorna med i ett samtal, så kommer jag vara utanför, och då på så sätt så kommer vi att tappa kontakten med varandra också. Och idag så fattar jag väl på ett sätt annorlunda hur detta funkar egentligen. Ibland så har det hänt att man har suttit i samtal där vi inte spelar någonting tillsammans, utan vi bara liksom typ sitter och bara hör varandra snörvla eller någonting sådär, jag vet inte. Bara ett random samtal. Ingenting händer egentligen överhuvudtaget. Det som Jakob sa en gång, vad ska vi göra? Ska vi prata om varandras känslor egentligen? Och det sa han egentligen sarkastiskt, bara för att det är typ så samtalen skulle funka egentligen på ett sätt. Så idag så är inte jag med så mycket i samtal som inte leder till så mycket. För att nu har jag väl lärt mig egentligen att ta hand om mig själv och veta vad jag ska göra egentligen när jag inte har någon att prata med. Då spelar jag typ singleplay-spel, kollar videos, kollar serier, kollar streams och annat sånt helt enkelt. Vad skulle jag säga? Jo, så att nu är jag typ bara med och snackar när det händer någonting. Alltså, vi ska spela någonting eller när vi ska planera inför något samarbete vi ska ha med typ Pugo, Gabbe, Tare och alla dem. För annars vanliga sådana samtal blir liksom så här, de blir inte långvariga faktiskt. Och det tar inte lång tid innan jag lämnar samtalen också, för att jag vet inte, det händer ingenting annat. Så det är typ nästan waste of my time ibland, känns som att bara sitta där inne och inte göra någonting. Så att men så fattade inte jag förut, utan då var liksom så här, varför kan inte vi ha såna samtal då, för typ, och folk fattade det då, och nu fattar jag det nu istället. Så att jag har tråkigt, jag skriver på Twitter, jag har tråkigt, det är inte liksom en kupp eller någonting liksom, aha, nu ska folk ringa till mig här. Och det där är dumt också att jag gör egentligen. Jag brukade skriva på Twitter, jag har tråkigt, jag har ingen att prata med, någon som vill prata.
Det var en annan också som jag brukade ha kontakt med förut. Och hon skrev också så här ganska ofta på Twitter, typ att jag har tråkigt, är det någon som vill prata? Och sen så skrev det typ någon random, bara jag vill prata. Not you. Nej, nej, men typ att det är liksom så här, jag vet inte. Jag tror jag skrev det för att jag ville att de andra skulle se det, typ. Nej. Ja, nej, det kan bli lite tråkigt kan jag tycka. Jag försöker få ut så mycket som möjligt ur den här vloggen, men fast jag vill inte trampa på någons tår. Som sagt, tårna har redan blivit trampade, så att det finns ingenting du kan göra för att rädda upp hela den här situationen. Det finns folk som säger att de vill prata med mig, men att det kanske inte alltid finns tid för att det spelas andra spel. Och det gör att jag som person blir, jag är ju, eftersom jag är väldigt känslig, så tar jag illa upp. Och jag känner att, ja, okej, då är det fel på mig kanske då, så att då blir det att man Ja, men nej, då är det fel på mig. Då är det bäst att jag hoppar ner i en brunn eller någonting. Det är typ så jag nästan låter när jag säger detta. På ett sätt så egentligen så gjorde inte jag jättemycket till uppoffringar själv, utan det blev liksom nästan att jag väntade mig att alla skulle anpassa sig efter mig. Och det var väl kanske dumt egentligen. ta detta på Twitter och så startas diskussioner och där blir man ännu mer känslig och tar personligt. Och då tänker man, ja, nu vet jag hur många som har någonting emot mig och sådana grejer. Så att, Se, där igen, liksom, där är ett sånt stort tecken på det jag pratade om i min tankar och funderingar. Att så fort jag har en liten diskussion med någon eller någonting, då tror jag direkt att alla har någonting emot mig. Och som sagt, som jag också sa i tankar och funderingar, jag jobbar på detta varje dag egentligen. Jag försöker bli bättre. Det händer väl någon gång då och då att man tar kritik lite fel, och så tänker man att ja, men han eller hon tycker nog inte riktigt att jag är så kul att umgås med, typ. Men det är mycket bättre än den här tiden i alla fall. men ja, som sagt, jag säger inte detta för att jag vill att någon ska ändra sig. Vill ni spela Hearthstone? Vill ni spela LOL? Team Fortress? Hearthstone. Jag spelade Hearthstone i typ 2 dagar och sen så gjorde jag ingenting mer, så varför just Hearthstone? Team Fortress. Counter-Strike, Team Fortress har inte jag spelat på Nintendo, jättelänge. Sega. Alltså, det är självklart att ni får göra det och ni får prata med vem ni vill. Men jag kan tycka att de senaste åren så har det varit lite så här. Jag har haft förut folk att prata med om det jag gillar också. Och självklart att de får ha sina intressen och sånt. Men att vi kunde allihopa enas och pratas. Medan nu har det blivit en lite så här liksom, LOL-spelarna håller för sig, Hearthstone-spelarna håller för sig, vi Nintendo bla bla bla, men Nintendo-nördar håller sig för sig, även om att det är kanske jag bara. Och Hugo. Nej, nej, men det är klart att det finns mer Nintendo-nördar. Det var inget. Alltså, nördar, det är inget negativt med ordet nörd kanske egentligen så. Så Så att, ta inte illa upp. ja, jag vet inte. Ni får skriva i kommentarerna vad ni själva tycker om hela den här situationen, om ni förstår hela mitt sludder. Ja, 15 minuter är min och jag tror att det räcker för idag. Innan jag bara kommer ut på andra spår. Tackar jag för den här fredagen och så hoppas jag att jag kommer igång med videos väldigt snart. Jag har program eller vad heter det, installerade, Sony Vegas och inspelningsprogrammet och sånt där och Minecraft. Men ja, ni får ha det bra. Och syns vi inte under helgen så ha en trevlig helg. Hej då. Ses vi inte under helgen?
Var det RSM då? Nej. Jag vet inte. Jag pratar om så mycket grejer så jag vet inte riktigt vad. Vad var det? Tryckte egentligen i på Twitter. Styr i kanske är liksom skiter fullständigt egentligen. Många kanske är liksom Jag måste skiter bara. fullständigt. Styr kanske är lite mer utav en tänkare om man säger så. Jag tycker det lät så kul när man just tänker. Jag var inte beredd på att jag hade sagt det. Ja, det var den här videon i alla fall. Nästa gång så tar vi vlogg 15 tillskott till nästa samling. Så det kommer bli typ som förra videon. Prata lite om nästa spel och sånt där. Vi avslutar. Tack för att ni har kollat. Vi hörs. Hej.